Välkomna till Knopa med Poly Ropes. Idag ska vi göra ett ankarstek. En knop som är utmärkt när du ska fästa linan i ett ankare. Vi måste ta linan över. Två varv. Att mellan de här. Korta delen. Över. Genom. Dra åt. Ta den korta delen igen. Över. Genom. Rätta till den. Lycka till!